Hallå. Så. Jetzt bin ich gerade in meinem Kunstgalerie, also in meiner Galerie. Ich habe ziemlich viele Bilder abgehängt, damit ich eine gute Übersicht habe. Und ich habe jetzt am Freitag muss ich neue Bilder aufhängen, neue Ausstellung. Und jetzt bin ich so am Überlegen, welche und was werde ich jetzt bringen. Och var det sitter och var det står, så får vi lov, så får vi lov att sjunga gossornas visa. Räven raskar över isen, räven raskar över isen, så får vi lov, så får vi lov att sjunga gummornas visa. Så här gör gummorna vad det står, och vad det sitter och vad det står, så får vi lov, så får vi lov att sjunga gummornas visa. Räven raskar över isen, räven raskar över isen, så får vi lov, så får vi lov att sjunga gubbornas visa. Så här gör gubborna vad det går, och vad det sitter och vad det står, så får vi lov, så får vi lov att sjunga gubbornas visa. Jag har mig idag en bisschen psykologiskt förberedet schon. Seit ein paar Tagen oder seit einiger Zeit stelle ich mich auf das ein. Und jetzt habe ich die Bilder von der anderen Ausstellung nicht heute abholen können. Das heißt, da fehlen mir 30 Bilder. Das macht überhaupt nichts. Aber die Ausgangslage ist jetzt ein bisschen anders. Es ist einfach die 30 weniger. Da habe ich auch kein Problem. Ich habe viele Bilder. Räven raskar över isen, räven raskar över isen, så får vi lov, så får vi lov att sjunga skräddarens visa. Så här gör skräddaren var han går, och var han sitter och var han står, så får vi lov, så får vi lov att sjunga skräddarens visa. Räven raskar över isen, räven raskar över isen, och får vi lov, så får vi lov att sjunga skomakans visa. Så här gör skomakan var han går, och var han sitter och var han står, så får vi lov, så får vi lov. Male halt sehr gern und ich habe jetzt eine gute Zeit. Es läuft sehr, sehr gut. Ich kann gut malen. Komme gut vorwärts, ich bin auch sehr zufrieden, öfters mit den Bildern. Manchmal bin ich unzufrieden und dann dauert 2 Wochen und plötzlich mag ich das Bild, ganz lustig. Aber... Sjunga skomakans visa, räven raskar över isen, räven raskar över isen, så får vi lov, så får vi lov att sjunga målarens visa. Så här gör målaren vad han står, och vad han sitter och vad han går. Så får vi lov, så får vi lov att sjunga målarens visa. Räven raskar över isen, räven raskar över isen. Så får vi lov, så sjunga, får vi lov att sjunga skratt. Så, alltså.
morgen muss ich alles wählen. Freue ich mich. Ich tue jetzt ein bisschen das Einatmen, die Bilder da und ein bisschen da ins Bewusstsein rein. Und jetzt werde ich schlafen und morgen weiß ich, ich werde etwa ungefähr wissen. So ist es. Ich habe mir genug lang darauf eingestellt und freue mich morgen. Tschüss, bis später. Bis morgen. Solens visa, så här jag bak, skrattolen var han går. Och var han sitter och var han står. Så får vi lov, så får vi lov. Här sjunger skrattolens visa. Räven raskar över isen. Räven raskar över isen. Så får vi lov, så får vi lov. Här sjunger Grinolles visa. Så här gör Grinolle var han går. Och var han sitter. Och var han står. Så får vi lov, så får vi lov. Här sjunger Grinolles visa. Räven raskar över isen. Räven raskar över isen. Ja, här, det sind meine gute Helfer. De sind immer så en motivation för mig. De sind immer bei mir und es geht mir immer gut, wenn ich mit denen bin. De sind immer freundlich, sind immer fröhlich. Så skön. De sind immer bei mir. Jede sekund. Tschüss. Så får vi lov, så får vi lov. Att sjunga bagarens visa. Så här gör bagaren var han står. Och var han sitter och var han går. Så får vi lov, så får vi lov. Att sjunga bagarens visa. Räven raskar över isen. Räven raskar över isen. Så får vi lov, så får vi lov att sjunga sotarens visa. Så här gör sotaren var han står, var han sitter och var han går. Så får vi lov, så får vi lov att sjunga sotarens visa. God jul! God jul! Hejdå!